Hej! De flesta av er vet att det är väldigt trevligt att måla naturlandskap. Men ibland kan man tröttna på idyllen. Så idag tänker jag visa hur man gör sådana här stadslandskap med hjälp av kreditkort. Det första jag gör är att lägga till en enkel bakgrund, bara lite färg. Och du kan ju välja den som du tycker om. För att pappret ska hålla sig plant här, jag kommer inte att sträcka upp det, så fuktar jag det på baksidan och på framsidan först. Det här pappret som jag målar på, det är Arches 300 gram satäng, så det är ett väldigt slätt papper. Jag tycker att det var lite lättare att använda när man använder kreditkortet för att skrapa med. Pappret är fuktigt nu, så jag tänker lägga på mina bakgrundsfärger direkt. Och jag kommer köra regnbågen, så blått, gult och rött. Jag sköljer ur penseln mellan varje färg så att jag får så klara färger som möjligt. Det ska inte vara något svårare än sådär. Om jag vill nu, det här är ganska blött fortfarande, så kan jag luta pappret så att färgen rinner. Nu ska jag vänta på att det här torkar. Nu är pappret torrt. Jag känner efter med handen så att det inte känns fuktigt och svalt, utan det här är varmt och torrt. Då är vi redo att göra nästa lager. Och då vill jag att det ska få det här utseendet med kantigt och hårda linjer, kan vi väl säga. Så jag använder ett sönderklippt kreditkort, eller i det här fallet ett Oystercard. Och för att få en jämn färg när jag drar så kommer jag att vända på pappret. Vända på pappret och lägga på färg här uppe, och sen kommer jag dra ner färgen med kortet. Och jag tänker att det blåa är uppåt här, så jag vänder det åt det där hållet. Jag kommer använda 2 lite mörkare färger. Eftersom städer ofta är lite gråa och trista, så använder jag blått och en form av svart. Det här är en blandning av Payne's Grey och Neutral Tint. Nu när jag lägger på den här färgen så kommer jag göra ett streck här, och sen kommer jag snabbt gå på och dra ner den med kortet. Jag vill inte vänta för länge så att färgen sätter sig fast här uppe, utan jag kommer köra på. Så. Och jag har inga ambitioner att dra något jämnt streck här, utan jag lägger på färgen. Och det gör inget om det skulle vara riktigt svart på något ställe. Sådär. Lägger ifrån mig penseln och sen börjar jag dra. När jag har dragit lite grann så märker jag att det finns, färgen tar lite grann slut, och då kan jag doppa kortet i här. Och sen vänder jag på det så att jag får liksom vin mot mig. Och nu är det lite lutande ton här, så jag kan försöka att räta upp dem lite. Kanske något som är lite högre än de andra. Blandar färgerna medan jag håller på. Och så gillar jag att lägga till små detaljer som streck till exempel, både på diagonalen och på tvären.
Jag försöker att variera tjockleken också på mina drag. Så att det blir lite dynamik. Så att man ser att det är olika byggnader. Det kanske inte ens är en stad, det kanske är en industri det här. Jag väljer att nöja mig sådär. På kanalens medlemssidor hittar du extra material, bland annat en film där jag visar 3 ytterligare tekniker som du kan använda med kreditkortet. Och så finns det som vanligt steg för steg beskrivningar som är lätta att skriva ut och spara. Prenumerera gärna på den här kanalen så ses vi igen nästa måndag. Ha det så bra så länge!